Hej och välkomna till en ny video, Roblox. Tillbaka i Roblox. Jag vet inte vad ni tycker. Nu står vi i Panting Systems. Det ser ut som en Steppicon to the Hellway. Men han har en ficklampa. Ja, och det är för att jag inte spelar vanlig Steppicon to the Hellway. Utan, som vi ser här, vi råkar på raid. Och så är det väldigt konstigt att vi stängt och så. För idag spelar jag, eller så precis som heter SCR. But what's happened if we rock a parade station? Så man går förbi här. Och så går ner här. Ser väldigt normalt ut. Rock a parade. Förutom att det är lite kaos. Lite trasigt och så. Ja. Gå till den här plattformen. Så vi ska försöka film. Och det är mörkt också. Det är här vi fick lampa. Ser du det här? Trots att man kollar här. Ja, det är klart. Här. Ser man klass 68. En klass 68 look. Stå connect. Som är lite åt sidan här. Mitt på spåret. Stationen. Ja, det är lite görst. Det här är spelet. Ja, är det bara att visa. Det finns alltså. Kan jag gå längst med plattformen och se. Det är mer konstigt. Typ. Som är lilla skylten här. Jag gör Owners Club. Ja, den är inte så riktigt så kontrolig, så jag vet inte varför det är. Men... här, det står en lampa mitt på i spåret här. Men det är ju normalt. Och en till så här 2-3-vande skylt. Buskar mig ingenstans, det kanske är riktigt osam. 4-vande skylt som står mitt här. Här skylten. Så skylten är mitt på spåret. Och en här som är lite sned. Ja. Resten av stationen är inte så. Så stationen ser ganska normal ut. Men man fortsätter att gå förbi tåget. Så kommer man hit. Till ett brinnande klass 170. Stå connect. Ja, det är också väldigt kurst. Det är något som har hänt med tåget. Det börjar brinna här. Alltså inte hela tåget också, i alla fall. Det är bara här. Det är bara hytten som brinner. Av någon anledning. Ja, och så är det liksom 70 år gamla klass 801. Ja. Det mesta är, det är en timme jag har något så är det onormalt med det. Ja, fast det syns som skuld till lite snedare. Ja. Nej. Nu vet du hur det här spelet finns. Någon som gör det, någon som får lite saker. Man. Väl följer vidare för att prenumerera. Vill ni gärna prenumerera, likea, kommentera och dela. Ses nästa video. Hej då!